Jag tror musiken håller den igång. Rena friskvården här. Både för oss och för dem vi spelar för. Jag kan ju må hur dåligt som helst in inom dörren. Va? Men när jag sitter på stolen och jag får basen i knät. Då känner man bara musiken. Då går allt ont över. Att vi på servicehusen framförallt är någon sorts friskvård när vi spelar de melodier som de flesta som är på ett servicehus har hört i sin ungdom. Det finns så många exempel på det. Vi har liksom spelat på äldreboende där man skjutsar in åhörare i liggrullstolar som de är knappt förmögna att röra sig. Men när vi sätter igång och spelar så kan man se ett finger som kanske rör sig i takt. Vi var på ett äldreboende i Granshammar för några år sedan. Då satt en, om jag får säga tant, hon var säkert i min ålder. Men hon var ju förskräckligt förlamad förmodligen. För hon satt i en sån där per mobil. Precis, helt stilla och hängde med huvudet. Men så fick jag se hennes hand, pekfinger, trumma på i takt med musiken. Det kändes väldigt bra. Och liksom vi nådde fram. När man kan se att någon som absolut inte har gett något tecken plötsligt slår takten med foten. Eller med den där handen de kan röra. Eller som många kvinnor börjar sjunga. Då blir jag lycklig. Och då har jag berört dem.